kanske har kört fast här nu. Har du? Hur går det, Maco? Ja. Och inget jättebra. Hovering Susie. Putini. We got a party. Hoppa på bröjderna. Hoppa ta mig. Skalle. Nej, det hoppar ni av. Och så hade du bryter benen när du hoppar ner. Ja, det här är ju ett litet plocka problem. Plocka dina grejer, Nils, när du ändå står utanför. Du, Nils, säg inte till Maco, men nästa gång kör du bussen. Och brandix är det äckligt mycket skala. Courtesy of Prince of Peace.